Tänker du när jag fick rädda straffen? Jag visste om det, att de skulle ta den nu. Visste du? Nej, det visste jag inte. Nej, men man har en känsla. Jag har känslan att de plockar den. Och jag var ganska lugn, faktiskt. Så att, Vad är det som gör att du har den känslan? Men det är så att vi har scoutat. Vi har scoutat Becky ganska bra. Och Sinclair också, som vi trodde kanske skulle ta den. Men hon kan ju alltid byta hörn, just man vet inte. Men jättebra timing av Hedvig. Hon går rätt. Och det är en sak av aktionen att gå rätt, den andra är att tajma när man ska gå. Mm. Och då gjorde de perfekt. Mm. Blir du förvånad av att det inte var Sinclair som var det där ni hade preppat för mest? Eller förberett mest för? Ja, det är klart att jag blir förvånad. Ja. Mm. Jag tror inte hon skulle backa ur liksom. Mm. Nej. Du, hur går det till då, de här förberedelserna inför, om du säger att man tränar inför? Det är de här lapparna och sådär, berätta lite om det här. Lappar? Lappar i omklädningsrummet har vi att ta. Ja, men det har vi. Vi har ju lappar på alla fasta. Mm. Både offensiva och defensiva. Där ingår ju straffar också såklart. Mm. Våra analytiker plockar ut klipp på olika straffläggare såklart. Mm. Och de tittar jag på, och målvakterna tittar på dem. Mm. Och sen sammanställer vi vad det mest sannolikt var de ska sätta dem, så att säga. Var sitter lapparna i omklädningsrummet? Över Hedvigs plats? Eller var nej, sitter de? Nej. Nej, det är lite olika var det här är ledig plats så att säga. Mm. Ja, det är det. Men, hur mycket tittar hade vi på då? Vi försöker vara ute i god tid. Så att hon har god tid på sig liksom, och memorera. Ja, det gör vi. Ja. Hur stor skillnad är det nu då, när det är sådana här matcher där det faktiskt kan bli straffläggning och det är fler straffskyttar som kan tänkas kliva fram än i en vanlig match? Ja, du måste kartlägga fler ju. Så enkelt är det ju. Så att vi har gjort ett system såklart, en rutin hur vi ska göra om det skulle bli en straffläggning. Jag pratade ju med Mille som var medverkstränare innan ju, så att hur de gjorde det där, och pratat med Hedvig och hon vill ha det, så att vi har gjort en plan och en rutin hur vi ska ha det. Hur mycket väggutrymme behöver ni i det där omklädningsrummet för alla strafflappar? Vi behöver 2x1 meter ungefär. Mm. På allt. Men alltså, de här, jag förstår att man förbereder mycket innan, men de här lapparna bär den dagen när de sitter i omklädningsrummet. Va? Spelar det någon roll? Ja, en påminnelse. Man går dit och tittar, påminner sig, repeterar. Mm. Absolut. Det kan inte bara bli stressande då? Nej, det tror jag inte. Inte egentligen. Men det är klart, inför en straffläggning när det är kanske 5 eller fler straffar som ska läggas och det är 5 eller 6 straffskyttar, så det blir ju lite jobbigare såklart. Mm. Det blir svårare för medvakten att hålla reda på. Och det är ju lätt att man hamnar i att var lägger den här straffskytten, och då tappar man fokus. Och de har liksom rökt ändå ju. Mm. Så att en sak är att ge ju rätt hörn. Den andra saken är att tajma när man ska gå. När bollen lämnar foten, att man har tyngdpunkten rätt och att man är på gång. Det finns inte risk att man rör ihop det och tittar på fel lapp och så kommer en annan person upp? Jo, för det risken finns alltid ju. Mm. Försöker göra det så enkelt som möjligt. Det är samma när du kartlägger en straffskytt, så ser du kanske 8 straffar den har lagt. Den har lagt 3 i vänster, 4 i höger och missat en i höger. Men ska vi då ha alla de här på lappen så att säga, eller hur gör man? Där får man ju liksom ha en plan hur Hedvig eller de andra målvakterna vill ha det. Mm. Hur mycket tid skulle du säga att man lägger på att kartlägga straffskyttar? Ja, men från det är att analytikern plockar klippen, det tar ju tid ju. Jag vet inte hur långt det tar för dem att plocka fram dem. Och sen när vi tittar på det till att vi sammanställer, ja, det tar ju några timmar såklart. Det gör det ju.